Hej hej och välkomna tillbaka till kanalen ska ni vara, och det är jag som är The Amazing Game of Games. Och välkomna tillbaka ska ni vara till kanalen, och idag ska vi köra Minecraft Let's Playen som jag har. Och det här är sjunde avsnittet, och jag tror förra avsnittet så byggde vi det där huset där. Jag vet inte om vi har hunnit inreda huset ännu. Det vet jag faktiskt inte. Men men jag tänkte ta lite kolar som början, för att ja, man kan behöva lite kol. Och ja, vi har några stackar pinnar. Det är bara för att jag har använt mycket trä, för att ja, jag vet inte varför jag använder mycket trä där. Men jag kände lite för liksom. Och ja, vad ska vi göra idag då? Jag vet inte, jag behöver bara den här för att jag ska hit. Jag tänkte sätta en spawn point här. Och sen tänkte jag att jag skulle... ja, jag tänkte att jag kanske skulle gå på äventyr eller någonting. Eller något, jag vet inte. Men innan vi går på äventyren så ska jag bara kolla här. Se om vi ska lämna av oss någonting. Nu har vi 6 emeralder. Ja, inte så mycket trä har vi inte. Vi kan ta med oss lite järn. Ifall om vi vill crafta någonting. Och... ja, och det kan vi ha här, och sen kan vi ta en stack där. Okej, vi hade en, då lägger vi en där då. Ska vi se här. Kol har vi ju, men yes, jag ska bara lägga in lite i kistan här, och innan vi går på lite urtextfärder om man säger så. Ja, så att vi är klara, så vi är beredda att gå, beredda att färda om oss och så. Det börjar bli, jag gör så här lite snabbt för att vi sätter på dag här. Och sen tänkte jag att vi skulle, ja, kanske gå, jag får se vad vi, ja, vet du det. Jag vet att jag spelar, jag har ju den nyaste uppdateringen på datorn, 1.10. Och då är en sån här båt, och den är ganska snygg ändå. Vänta, jag ska så. Jag tänkte att vi gör en båt. Liksom, om man säger så här, travela i vattnet, eller jag vet inte om man ska säga färdas i vattnet. Ja, varför inte liksom. Så ja, let's go liksom. Men jag tycker att det är mycket finare. Det är mycket finare båtar på den nya uppdateringen, tycker jag verkligen. En pumpa. Vänta, jag tänkte säga att det är nu. Okej, den där. Okej, jag kan bara fixa en ny, så att sen om vi ska, vad säger man, fortsätta åka på havet där och så här. Jag vill gärna ta med mig pumpor, för att jag har massor. För att jag vill upplysa lite, om man säger så. Som ni ser på mitt hem så har jag några pumpor, och ja, men jag tänkte till kisthuset. Men som tur så har vi ju en arbetsbänk, så att vi kan göra den igen. Men vet du det, ja, jag hoppas att vet du det, bilden blev bra, och om den inte blev det så ber jag om ursäkt, för att men alltså, jag försökte göra så att den blev så bra som möjligt. Så att ja, jag hoppas att ni gillar ändå. Och om ni gillar den här videon, så
lämna en tummen upp gärna. Och om ni är nya till kanalen, prenumerera gärna. Det skulle göra mig jätteglad om ni gjorde det. Är den seriös, så gör så igen. Okej. Men vi struntar väl i att åka med båta. Vi kan ta lite jag vet inte vad de kallas. Sockerrör heter de till en, om man översätter. Eller den här översättningen har det i alla fall. Och ja, ska vi se här. Vi går och kollar vad vi kan hitta. Om vi hittar en grotta så kan vi gå in och kolla där. Och ja, vet du, man kan göra någonting av sockerrör. Så ja, jag vet inte direkt vad, men jag tänkte att vi kunde ta så vi har liksom. Och ja, det finns ju ganska mycket. Och så där, ja. Så vänta lite. Vi dödar fåret här så vi kan få ull av fåret. Och då kan vi, vad heter det, ja, då kan vi göra en, då behöver vi vara 2000, kan vi göra en säng helt enkelt. Ska vi se här. Men jag tänkte att jag skulle pausa här. Men vi är strax tillbaka. Jag tänkte att jag skulle försöka hitta någonting som vi kan, eller försöka hitta någonting, alltså en grotta eller någonting. Och det kanske kommer ta ett tag, men jag tänkte att jag pausar så det inte blir så tråkigt så. Men i alla fall, vi är strax tillbaka, så stanna kvar i videon så återkommer vi. Så där, då var vi tillbaka igen. Och ja, det tog en liten stund, men nu har vi hittat. Jag har hittat en sak som jag har gjort för några, jag vet inte om jag gjorde det i någon avsnitt, jag vet inte, eller om jag gjorde off-cam, men i alla fall, jag hittade det här. Och ja, och det var ju det där var ju ganska länge sedan jag hittade det här, alltså jag har ju letat efter det, och sen hittade jag det, och det är ganska nice. Jag vet inte om jag har spelat in när jag hittat det eller inte, eller jag gjorde en pelare uppåt. Så jag skulle hitta den, alltså ifall jag skulle glömt bort det. Och jag tackar för att jag gjorde det faktiskt. Och jag tackar mig själv för att jag hittade den. Och Davin, oj, 3, okej. Kom då. Han skulle bara våga. Han vågar ju säkert, men då kommer han få mitt, du vet, han kommer ju dö direkt, för att jag har bra saker i mitt svärd, så att zombie, är du beredd att möta ditt öde? Kom då. Så det var inga problem med den där zombien. Har jag några facklor? Nej, det kanske, jag tror inte att jag har någon. Så då, nej, men det var, jo, det hade jag visst. Att jag måste kolla ordentligare, känner jag. Men jag tycker att vi kan ta lite mer järn, liksom. Järn är ju alltid bra att ha, liksom. Man vet aldrig vad man kan behöva järn då, liksom. Om jag skulle bjuda någon kompis in på servern, så kan jag få lite, då kommer han ju få bra grejer i början i alla fall. Och som ni vet, så har jag ju en Let's Play serie, då, om man säger, med Rilly Games, och som vi brukar spela in när vi är, och det blir, och vi spelar typ in den när vi är oftast. Och ja, och han kommer ju skaffa PlayStation, eller vad säger jag, Xbox One, tror jag han sa en gång. Och hoppas att han gör det, för då kan jag spela med honom också. Och jag hoppas att han skaffar GTA och Minecraft. Då kan vi ju köra den där Let's Playen utan problem. Och ja, och då
Ja, då liksom då slipper ni få vänta alltså ganska länge för ett nytt avsnitt liksom. För att vi har sett att ni gillar serien, så att ja, det gör ju mig glad att ni gillar den serien, och det är självklart Real Games blir också glad, och vet du, att ni gillar våran serie. Och det är därför, ja, vi känner ju att vi vill att vi vill, vad säger man? Att vi vill göra mer videos. Oh, damn. Så, och sen ska vi göra så här och... Åh, oh, slime. Jag gillar inte. Tror att de inte de här små, att man blir skadad av de små. För då hade det varit då hade det inte varit så roligt för oss då. Det tror jag i alla fall inte, i alla fall. Men i alla fall. Ja, jag försöker att vi kan ju utforska lite på den här grottan som. Jag tror inte att vi har utforskat den här grottan riktigt. I något av oss, om inte ens. Och då tänkte jag att idag skulle bli lite mining plus lite upptäckt. Såg nu, alltså han vände sig snabbt den där skelettet. Alltså han vände sig om typ som han gjorde som en 360. Fast ja, jag vet inte vad man säger, fram så här snurr, eller vad man säger. Jag vet inte om man gjorde sån, men det såg nästan ut så. Alltså, och någonting som hände idag, jag tror att det var idag. Jo, när jag körde den här FIFA draft-finalen, då hände det något, hände något. Jag tyckte det var så lite glitchat, eller vad man säger. Alltså, det var en spelare som, vad heter det, han skulle skjuta något som glitch, och så glitchade han bakåt. Om ni inte vet vad jag snackar om, så tycker jag att ni ska gå in på, leta efter episod 16, och så ska det stå final, och eller vinner vi final heter den. Och då om ni ser på den videon, då förstår ni vad jag snackar om, och då vet ni varför också, och då kanske ni kommer hålla med mig om att det är skumt, eller att det var lite skumt där. Jag tyckte att det var jätteskumt när det hände, så jag bara what, tänkte jag så här. Alltså jag var jättechockad att det hände. Okej, tre, eller vet inte om jag, okej, jag har bara tre pilar. Hoppas jag inte. Kan jag få pilen? Nej, jag vill ha den där pilen. Nej då, det ska inte jag få. Om du är en baby zombie, så du är en baby zombie. Så jag säger bara, han ser mig inte tror jag. De är jättesnabba om ni undrar. Aj. Sluta slå mig. Det är inte snällt. Att de inte lär sig att man ska inte slå. Det är bara otrevligt, tycker jag. Bara otrevligt. Och vad har jag gjort den där babysommen egentligen? Ingenting. Men ja, han försökte ju döda mig, så att jag måste ju självklart försvara mig mot den där babysommen. För jag vill inte dö direkt, och ja, det vill jag inte heller. Och ja, vet du, vi ska väl försöka hitta. Vi ska väl försöka, vet du det, hitta något intressant i den här grottan helt enkelt. Ska vi se här. Kom igen, ska vi se här. Ska vi se här. Men i alla fall, jag tänkte ta en sån här lite snabb paus här igen, jag tänkte att vi skulle hitta ut igen, men det kommer ju ta en stund, och det var därför jag tänkte pausa igen. Men ja, men stanna kvar i videon återigen, så återkommer vi strax.
Så där ja, då var vi tillbaka igen och ja, jag gjorde så här att jag, när jag kom ut så råkade jag dö för att jag råkade falla från hög höjd. Och nu är jag tillbaka här och då tror jag tog en spawn point. För annars kanske inte vi hade, om jag hade dött, hittat hem helt enkelt. Och ja, det vill jag gärna att vi ska göra, för vi har ju så mycket bra saker och sånt. Och jag vet inte om jag råkar skaka på skärmen nu, eller jag råkade nudda sängen som jag spelade in, eller datorn står ju på sig och så när jag spelade in, men ja. Men i alla fall, det är ingenting som vi behöver bry oss om, tycker jag inte. I alla fall, jag tänkte att vi skulle smälta lite järn. Det vill jag gärna göra. Så att. Ja. Så det gör vi. Okej, där får vi göra så. Och så får vi leta upp lite mer trä. Får vi gärna göra. Och tur så har vi enchanting bredvid ett hus, så att säga. Eller, nej men oj du, det där var ett hål. Jag hade kunnat dött där. Och jag vill inte dö direkt. Då spawnar jag ju. Ja, vad säger man? Hemma, eller där vårt hus är. Så att, men ska vi se här. Där har vi lite trä som jag vill ha. Jag vill inte ha så ljust trä direkt. Och då kanske många tänker, men det spelar väl ingen roll vad det är för trä. Men lite för mig, för jag vill gärna ha sånt här trä, ek eller typ, eller så här. Något av den gillar jag faktiskt ha, men jag kan ju ha ljus, alltså gran. Jag tror att det är gran, eller sådana plankor eller vad man säger. Jag kan ju ha så, men jag vill gärna ha ek. Jag tycker om det och det är fint. Och gran är ju också fint, eller det är ljusa träet, men jag gillar mest att ha ek faktiskt, så att ja. Jag tänkte att vi skulle samla på oss lite här för att, ja, så att det inte tar slut, så vi har, så att vi slipper få hämta sen. Och ja, vi gör så här, för jag orkar inte, jag gillar inte att det tar ju sån tid, tycker jag bara. Så, jag tycker att det tar sån tid att veta det, att att vet du, bara liksom att om man står i vattnet och hugger, det var det jag försökte få fram, så att alltså försökte säga så att Och ja, jag tänkte så att imorgon så blir det Black Ops 3 och lite Rainbow Six och kanske lite Minecraft mer, och kanske jag får se helt enkelt. Och ja, jag planerar faktiskt lite på, då vet jag vad jag ska lägga upp på kanalen, och då vet jag liksom. Och jag har fått, jag vill bara berätta, jag har fått ett förslag på vad jag kan göra på 150 special. Och men ni får gärna skriva in fler förslag. Ni kan gärna göra på den här videon, och sen kan ni ju skriva om ni vill på den här torsdagsbloggen, på den videon som jag gjorde. Så att ja, om ni har några förslag eller tips på vad jag kan göra. Så att ja. Ja, och liksom, för att ja, vi har ju uppnått 150. Det var ju mitt mål att uppnå, så att vi har uppnått det, så det är nice. Så ja, där så.
Uppåt. 18. Okej, fyra stackar ekplankor. Ja, jag hade rätt, ekplankor. Nice. Men ja, vi ska också göra bone meals. Så att ja, ifall om vi vill liksom, ja, det gör så att trädet växer lite snabbare. Och ja, vi har redan en stack plus 28 och nu har vi 40. Så det är just, vi har snart en två stackar. Ja, där, så att det är riktigt nice. Och jag tänkte att vi kunde sätta ut ett trä just där. För att ja, för jag tycker att ja, vi kan behöva lite mer trä liksom. Och ja, nu kommer jag göra så här bara för att, men vet du det, jag vill gärna ha lite mer utrymme för att jag känner att det är bara för att det är bra. Och det är inte fusken jag har på den där, eller det där kan flyga eller det. Det är inte fusk, jag är fortfarande på survival. Så att det är inte kreativ någonstans egentligen. Om man tänker det, om man tänker lite på det, alltså då är det inte så mycket, då är det inte kria egentligen. Men jag tänkte att vi kunde samla på oss lite kullersten, så att då vet vi exakt, då kan vi göra så att ja, vi håller på att bygga lite, liksom lite, så vi kan få lite mer utrymme och kan bygga lite andra grejer, farmar eller någonting. Eller vad säger ni om det? Liksom bygga dem som farmar. Och ja, jag tänkte att jag skulle faktiskt bygga någon grej så att man kan, så vi kan slänga grejer om typ för någon, alltså, om man bygger runt och så har man lava så här. Där tänkte jag. Nej, jag tänkte mer att jag tänkte bygga en sån och ja, varför inte liksom. Då har vi istället för att vi kastar bort, kan vi bara elda bort det. Ja, det tycker jag är en bra idé i alla fall. Så. Så, så vi har ju ganska mycket utrymme nu, så att ja, men jag tänkte att det blir ju nice om vi när vi har så mycket utrymme, att för då kan vi bygga farmar och det skulle väl vara kul att om vi byggde farmar liksom. Så att ja, så vi kan odla lite mat och jag tror att vi skulle faktiskt behöva det faktiskt. Och ska vi se här. Ja, vi har tre stack järn plus lite här också. Så ja, det är bra ändå att vi har så mycket järn. För det vill man ju gärna ha liksom. Ja, lite skämt på sidan, men. Och sen här har vi ju. Jag undrar om man kan göra det lite större. Nej, det kunde man inte. Men i alla fall. Jag tänkte om man skulle liksom. Ja, fixa här liksom. Sten eller sådär. Så här, eller allting. Så här, någon sorts trä här. Och på golvet ska vi. Kanske ska vara sten och så. Och sen ska vi fixa lite. Och sen kan vi fixa mer lite så här arbetsbänkar och så här. Då har vi där förvaring och så har vi förvaring här uppe. Och sen och kanske i avsnitt 8 kanske vi ska bygga en våning här liksom. Kanske. Det kanske vi kan göra. För jag har förslag på vad vi kan göra för något. Och det tycker jag är nice att vi har förslag. Eller att vi vet vad vi kan göra för något. Ja, och
Jag brukar alltid kolla, men i alla fall tack så mycket för kollat. Och förlåt om den blev lång eller inte. I alla fall, hoppas ni tyckte om det här. Om ni tyckte om det här får ni gärna lämna tummen upp. Prenumerera, kommentera så hörs vi i nästa video. Får ni ha det bäst, så hörs vi imorgon igen. Så ja, tack så mycket för att ni kollade. Får någon ha en bra dag eller bra kväll eller när ni kollar på den här videon helt enkelt. För jag vet inte om ni kollar på den. Men i alla fall, så får ni ha det så bra så hörs vi i nästa avsnitt. Hejdå!